Nästa del vi ska gå in på är det här med selektionerna. Man kan säga att Mats har en selektion just nu. Han valde att antingen gå höger i korridoren och gå på toaletten eller gå vänster och gå direkt in i studion. Och han valde det första, kan ni nog förstå. För det är det handlar om. Det handlar om att vi vill göra val i vår kod eller i vårt liv ibland. Men när vi pratar så handlar det om programkoden där vi behöver göra val. Jag sa att du hade precis gjort ett val här. Jaha, det gäller ju att prioritera sina val. Ja, det är ju att saker och ting i rätt sekvens, för annars kanske man får ett taskigt val. Ja, det kan det också bli. Det är ju där vi landade i alla fall, att vi tittar på de här selektionerna. Selektioner, som jag sa, det är bra att känna till det uttrycket, för det kan jag kan gissa att det till exempel på en fråga eller någonting liknande kanske står då vilken selektion eller vilken styrstruktur för selektioner är att eller något sånt här. Så bra att känna till de här orden. Jo, för det står ju till och med i kursplanerna för med det här med liksom att man ska kunna kommunicera och uttrycka sig runt omkring kod, och det gäller att använda rätt begrepp såklart i rätt sammanhang. Ja, precis. Jaha, hur gör vi det då? Hur gör vi val i koden? Ja, det gör vi genom att använda oss av en selektion. Mm. Och selektioner kan vi göra på flera olika sätt, och det finns flera olika typer egentligen av selektioner dessutom också. Så vi har ju det som man brukar kalla då enkelt val. Så om ett villkor uppfylls så ska man göra ett gäng instruktioner. Sen har man någonting som kallas tvåvägsval. Om ett villkor uppfyllt så ska man göra de här. Om inte villkoret är uppfyllt då så ska man göra någonting annat. Mm. Och det är det som vi ser ett exempel på här, tvåvägsval då, i den här lilla bilden ovanför mitt huvud. Just det. Att valet är den här diamanten då där uppe. Ja, precis. Och sen där man evaluerar villkor, som det står där. Och det där villkoret kan ju antingen bli då sant eller falskt. Det är ingenting annat. Det kan bara vara sant eller falskt. Ett bodskt värde. Och är det då sant, det här villkoret då? Då gör man då alternativ 1, de satserna som finns där. Annars så gör man då alternativ 2 och de satserna som finns där. Mm. Och sen så fortsätter man då därefter. Mm. Och enkelt val och tvåvägsval, det är väldigt vanliga konstruktioner i våra program som vi skriver. Oavsett vad det är för typ av program. För det, jag menar, jag vet inte, när jag senast skrev en program där jag inte skrev en if-sats, vill jag på att säga. Nej. Det förekommer inte. Sen så kan man göra någonting som benämns flervägsval då, där man kanske vill lista ett antal olika villkor och vad som ska hända då om något av de här villkoren är sant. Och de här flervägsvalen då, de kan man då uttrycka på två sätt. Dels med hjälp av if-else-if-sats eller med hjälp av någonting som kallas en switch-sats. Lite händer ju också att man använder, men kanske just switch-satsen, det är sällan tycker jag. För mig är det sällan jag använder den. Det beror på lite vilken typ av applikation faktiskt det man skriver, om det finns plats för den, om den är lämplig att använda eller inte. Men konstruktionen finns i alla fall. Ja. Men if-satserna här som vi kommer att titta på, det är ju sånt, det ska bara sitta. Ja, och det kommer att sitta. Ni kommer inte knappt att ha något val, utan Nej. Det kommer ni att lära er. Pun not intended. Sant. Oj, det ska vi se. Nu ska vi gå rätt fönster innan jag börjar trycka på knappar. Så, titta lite närmare på enkelt val här nu då. Alltså då vi har if, villkorsuttryck, och så inom klammerparentes här nu då, så skriver man det som ska utföras. Om det är villkorsuttrycket är sant. Ja, och det är lite samma form som när vi skapade funktionerna här. Ja, precis. Fast, så då skapar man ju ett block här då. Tusan. Det var väl inte alls bra. Jag kunde inte markera, varför inte det? Ja, ja. Men mellan de här klammerparenteserna då så skriver vi satsen eller satserna. Mm. Har vi bara en enda sats så behöver man inte skriva klammerparenteserna. Men gör det ändå. Gör det ändå. Ja. Det fick jag bittert erfara för alldeles för många år sedan, 30 år sedan, drygt. När jag satt på ett sommarjobb, då satt jag inte och programmerade JavaScript. Då satt jag och programmerade något som heter Pascal. Okej, där heter det begin och end, de här klammerparenteserna, men skitsamma. Då hade jag lyckats skriva dit en sån här inledande klammerparentes, begin. Men
glömt änden. Och hitta den felen, det tog mig 3 dagar. Mm. Ja. Men, man lär sig. Sen dess så skriver jag alltid de här i par. Egentligen har jag skrivit en inledande klammerparentes, så skriver jag alltid den avslutande samtidigt. Och jag menar, i dagens editorer och sådär så får man det där på köpet ofta också. Ja. Kan det vara så att kodstandarden gnäller? Den gjorde det för, men den nya kanske inte gör det. Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag tror inte vi är så strikta på det. Nej, men jag tycker fortfarande, och en allmän rekommendation är att utelämna aldrig de där, även om man kan, för att det är lätt hänt att man soppar till det. Och det här villkorsuttrycket nu då, det är ett uttryck då som ska då ge ett bodskt värde. Ett bodskt värde blir någonting som antingen är true eller false. Och då använder vi oss av de här jämförelseoperatorerna för att åstadkomma det. Och om vi vill undersöka om det är en likhet, då använder vi oss av 3 likhetstecken och ingenting annat. Mm. Ska vi gå in? Nej. Och sen så kan vi undersöka såklart om någonting är mindre än eller större än eller mindre eller lika med, större eller lika med och så vidare. Skilt ifrån också. Då skriver man ett utropstecken lika med. Mm. Så om vi nu ska undersöka om ett värde är lika med 0 och skriva ut att talet är lika med 0, det är det exemplet som vi ser här längst ner på sliden. Skapar en variabel, number, som vi tilldelar värdet 42. Och sen så if number är lika med då 0, så ska den då ta och skriva ut talet lika med 0. Mm. Men det är ju inte lika med 0. Så därför kommer inte den satsen att exekveras, eftersom villkorsuttrycket, det vill säga number lika med 0, inte är true. Vi kan väl ta det här. Ska vi göra det? Skillnaden mellan... Ja, eftersom det kom upp i chatten. Ja, nu. Vi får göra det. Ska du demonstrera det? Kanske, ja, det kan vi till och med göra. Ska vi byta dit, så har vi debuggen igång. Men nu vill jag ju börja om här. Jag vill göra någonting annat. Ja, då stänger jag av den här exekveringen av programmet. Sådär. Jag kan till och med stänga den där, så får vi lite mer plats här. Då tar vi... Nummer är 42. Skriv på engelska. Ja, det gör ju. Varför gör jag inte det? Nej, det var bra. Number är 42. Och let string equals 12. Sådär. Mm. Här har jag ju för människan 2 stycken tal. Japp. Egentligen. Och jag vet inte varför jag valde de här talen just nu. För jag var inte riktigt beredd. Jag väljer 2 tal. Ska jag välja 0 och 0? Kanske. Jag vet inte vad jag är ute efter. Vi ska skriva en if-sats skulle vi göra. Vi vill börja den änden. Och som du sa tidigare, så kan det vara bra att när man skriver en if-sats så skriver man ut den här. Så ja, som precis. Man skriver den som man struntar i och skriver villkorsuttrycket. Mm. Och så skriver man klammerparenteserna. Det kan vara smart att göra på det viset. För då glömmer man inte de här tecknen. För de måste alltid finnas med. Ja. Och det blir konstiga fel om man glömmer något av dem. Om jag nu vill testa. Jag vill testa om den här nummer är samma sak som string. Mm. Då kan jag skriva if number lika med som vi lärde oss. String. Sådär. Om det här uttrycket är sant. Alltså att number är samma sak som string. Då kommer koden eller sekvenserna som vi lägger in i blocket här att utföras. Och då skriver jag ut. Det var lika. Mm. Sådär. Annars skriver jag inte ut någonting. Nej. Den skriver inte ut någonting. Nej, för de var inte lika uppenbarligen. Och varför var inte de här lika då? Ja. Det ser vi ju nästan när vi tittar i editorn. Mm. Att visst, det står 42 på båda. Men det där är ju en sträng och det där är ju en number. Mm. Så att det där är väl helt rätt. De är ju inte lika. Nej, värdena är ju liksom ett number och det andra värdet är ju en sträng. Om jag då eller skulle, var en sträng. Ja, var en sträng. Nu blev det ett nummer. För nu är de ju faktiskt lika. Och vi kan väl testa då om jag kör mitt program igen. De var lika. Mm. Perfekt ju. Det här beter sig precis så som vi vill. Nu är väl risken dock att om jag tar bort en sån där. Och det var ju det här som såg JavaScript ut från början. Ja. 3 likhetstecken, det kommer jag inte ihåg när det kom. Det var länge sedan. 10 år sedan kanske, 10-12.
om jag gör nu så här och kör den där, då är de lika. Ja. Och det här kan upplevas som en fördel. Ja, men 42 samma. Nej. Men vad den här dubbla lika med tecknen inte gör är att den tar inte hänsyn till typen. Utan vad den kommer göra är den kommer konstatera att här har vi ett nummer som är 42. Mm. Sen kommer den att se, här har vi en sträng. Ska jag jämföra nummer med strängar? Men det är svårt. Jag tar den här strängen och så försöker jag göra om den till ett nummer. Och då gör den det. Och så får den det här till att bli 42. Numret 42 och sen jämför den och så visar det sig att det blev rätt. Och det kan vi bevisa genom om jag skriver så. Mm. Tror jag i alla fall. Det är farligt att live-programmera. Men vi testar. Det här, nu är de ju inte lika. Det kan vi ju konstatera. Ja. Det står ju 42 på den ena och 42 hejsan på den andra. Och de är inte lika. Nej. Men, hur ser det här ut om du kör debuggen? Om du sätter en brytpunkt på rad 9 då? Det här börjar bli intressant med debuggen, för här kan vi se lite hur applikationen beter sig. Där fick vi in 42. Där fick vi 42 hejsan. Mm. Och nu vill du att jag gör vad då? Ja, nästa sats. Det vill säga if-satsen. Sats. Ja, då ser vi här att den hoppar inte in i blocket. Nej. Eftersom villkorsuttrycket är falskt. Jag hade ju hoppats att den skulle bli sant. Varit så. Det beror på vilket håll den går åt, Johan. Om den gör om den till en sträng eller om de gör om 42 till en sträng och sen jämför. Ja, det kan han inte ha gjort. Jo, det kan han ha gjort. Ja, skitsamma. Ja. Det går säkert att hitta ett exempel på men, där det här kan bli. Ja, vi ser ju här blir det ett problem. Ja, för de där ska inte vara samma. Men så, gör den till heltalet, eller till number 42 här nu då, så kan vi köra på nytt igen här då. Så. Eller du menade... Ja, det spelar ingen roll. Ja, nu är de ju lika, ja. Hur vi använder vid och även om vi gör sådär. Och man ska alltid använda tre likhetstecken så vi jämför typerna först och sen värdet. Ja. 42, och så ser vi vad som händer. Jo, den går in. Den går in i if-satsens kropp då, alltså det som står mellan klämmeparenteserna. Ja. Och sen fortsätter den utanför. Tre lika med tecken kommer man från Java-världen, C#, då skriver man två lika med tecken. Ja. Men det beter sig så som tre lika med tecken gör i JavaScript och därför ska ni alltid använda tre lika med tecken, aldrig två. Då gör den först typ, sedan värde. Ja. Hade man kunnat byta ut console.log mot return? Nu har vi ingen funktion i det här fallet. Nej, så går det inte. Då går det inte. Men hade det här varit inne i en funktion så skulle du absolut kunna göra det. Mm. Sen kan jag tycka att det kan finnas ibland vissa problem med att returnera in i if-satser. Men det beror lite på situationen. Så det kommer vi lite till sen. Hopp! Ska bara hitta bland alla... Jag har så många fönster uppe. Är det med exempel och grejer kanske? Ja, det är ju problem. Men det här ska inte du koda, för det är i princip exakt det som du precis kodade uppe. Men jag bara tänkte att vi kunde bara titta på det. Mm. För just det är fortfarande som så att okej, vi har problem, vi skriver ett JavaScript-program som simulerar ett låst i ett hotellkassaskåp med koden 9685. Mm. Det är alla den jag använder. Nej. Nej, inte jag heller. Nej. Tänk först, koda sen. Som vanligt, analysera och lös problemet innan du börjar koda. Ju tidigare du börjar koda, ju längre tid kommer det ta innan du har en fungerande lösning. Mm. För att soppa till ordentligt behövs bara ett tangentbord. Mm. Upprepa de här sakerna, det är det vanligaste som misstaget som man gör som nybörjare egentligen, nämligen att man försöker koda och lösa problemet samtidigt. Mm. Men de flesta har väl kanske varit utsatta för ett hotell
kassaskåp. Alltså. Eller någon form av kodlås. Ja, precis. Det är ju samma grej. Och så vi ska väl analysera det här. Och en kod måste lagras, till exempel siffror. Och koden ska jämföras med den rätta koden innan det skrivs ut att koden är korrekt. Det vill säga vi måste göra ett val här. Vi ska undersöka något och om koden är korrekt då ska vi skriva ut något. Och algoritmen lagrar en fyrsiffrig kod. Om den lagrade koden är korrekt, skriv ut ett meddelande att koden är korrekt. Skriv ut ett meddelande att simuleringen är slut. Mm. Eller vad vi ska kalla det för något. Jag menar, det är en if-sats det här. Det är ju ett enkelt val. Så som problemet är formulerat. Så okej, okay, vi har vårt guest password här nu, 9685. Vi har det här koden som man matar in som användare, 1, 2, 3, 4. Och sen så har vi då en if-sats där man jämför då med tre likhetstecken. Om den efterfrågade lösenordet, koden, guest password, om den överensstämmer med password. Och är det sant det uttrycket då, true, så skriv nu ut rätt kod. Precis. Kassaskåpet är öppet. Och sen därefter, konsollogg klar. Är det fel då, vilket det blir i det här fallet, då kommer ju inte if-satsens kropp att exekveras och det enda som kommer skrivas ut är klar. Mm. Inga konstigheter. Nej, det tror jag det är liksom, min upplevelse är att if-satsen brukar de flesta efter lite övning få ganska bra koll på. Det är inga konstigheter med det här. Det som kan vara lurigt alltså, där man även som en senior programmerare kanske liksom formulerar de här villkorsuttrycken om de börjar bli komplexa. Mm. Så när de inte bara liksom jämför de här värdena utan man kanske har flera olika saker som man måste undersöka. Mm. Men man kommer snart in i det där. Mm. Så i fältsatsen då, det är ju alltså, om det är sant så ska man göra satserna 1 där, annars ska man göra satserna 2. Och det är väl ungefär som det här exemplet som finns här lite längre ner då, där man kan undersöka med hjälp av den här modulusoperatorn om ett tal är udda eller jämnt. Men 42 modulus rest 2, ja det blir faktiskt 0 det, eftersom det inte blir någon rest och talet är jämnt. Mm. Hade det stått 43 där istället, då hade ju villkorsuttrycken if-satsen där blivit false och då hade den gått direkt ner till elsen och skrivit ut att talet är udda. Mm. Konstigare än så är det inte. Den där kombinationen, eller den här lösningen, använder man förvånansvärt ofta. Ja. Alltså, den där kan vara värd att lägga på minnet. Just det här, ta reda på något udda eller jämnt, göra någonting varannan gång på något sätt. Ja, det är förvånansvärt ofta. För ofta när man pratar med operatorer här i början då, om man inte har kodat tidigare, så vad ska man med den där till? Den ser jag ju ingen nytta med, men vänta ni. Kommer ni se att det kommer att ha glädje av den där operatorn? Men jag tror vi går vidare helt enkelt till if-else-if-satsen. Där man kan ha inte bara ett villkorsuttryck, utan vi kan ha flera villkorsuttryck inom en och samma if-sats. Mm. Helt enkelt. Och det är bara att marta på med det här, det är fortfarande samma. Liksom. Det är bara ett av de här alternativen som kan vara uppfyllt. Så den börjar alltid med, om vi nu tittar på exemplet längre ner, där, let number tilldelas 42, if number är mindre än 0. Jaha, är det inte mindre än 0, då går den vidare då till nästa else if. Och om number här är mindre än 50, då fastnar den där. Mm. Konsollogg där och skriver ut det och sen så avslutas if-satsen. Mm. Så första villkorsuttrycket som blir true, det är där den fastnar och så struntar den i resten. Mm. Så den går inte igenom allting här. Så i det här fallet då, så som exemplet är utformat, här kommer den då att skriva ut att talet är större än 0 men mindre än 52. Mm. Precis. Och ja, du var väl inne på det att det viktiga att tänka på här är att när ett av de här, så fort någonting uppfylls, då kommer den inte att fortsätta testa här. För annars skulle man kunna tänka, men varför kan jag inte bara lägga flera if-satser efter varandra? Men skillnaden där blir att har ni flera if-satser som ligger efter varandra i block, så kommer den alltid att, oavsett vad som händer med första if-satsen, så kommer den också att testa andra if-satsen. Sen kommer den alltid att testa tredje if-satsen, oavsett om de är uppfyllda. I det här fallet så är talet mindre än 0, så kommer den inte ens att testa om det också är mindre än 50. Mm.
Och det är tack vare just att vi bygger upp det här med if-else-if. Mm. Vi hade inte kunnat skriva 3 stycken separata if-satser för att uppnå samma effekt. Mm. Då hade vi fått en helt annan resultat. Ja, precis. Hade talet varit mindre än 0 så hade den skrivit att talet är mindre än 0. Sen hade den också skrivit att talet är större än 0 men mindre än 50. Mm. För det fortfarande uppfylls mindre än 50. Mm. Och else går då att göra för sig. Ja. Men, ja. Ja. Vi ramlar vidare helt enkelt. Kommer vi till switch-satsen då? Ja, kanske? Just det. Det här är egentligen bara ett annat alternativ på en sån här på den tidigare if-else-if-else-if-else-if, bara att det är väldigt många else. Och jag menar, det blir bökigt och jobbigt att skriva sådana där, utan då kanske man kan korta ner själva selektionen genom att använda sig av den här konstruktionen, för att den kan man uttrycka sig rätt så många olika alternativ här på ett klart och tydligt sätt utan så mycket kod. Mm. Och det som händer här är egentligen är då, det är okej, vi har number här som vi tilldelar värdet 4, sen står det då switch och sen så finns lite case här då, med labels här då. Så switch number här då, okej, och vad har number för värde? Jo, 4, då kommer den att träffa på case 4, jaha, det är ju det villkoret som är uppfyllt här, sen pang så trillar den ner till console.log för litet och sen break. Mm. Hade det däremot stått att number hade varit tilldelats värdet 10 till exempel, ja, då hade den inte fastnat på någonting förrän när den kom till case 10, och då hade den skrivit console.log för stort och sen därefter break, och sen så hade den brutit det här då. Det är bara ett annat sätt att uttrycka en if-else-if-sats helt enkelt. Man behöver känna till att den här finns. Ja. Jag kan vara riktigt ärlig om när jag tänker, ja just det, nu ska jag använda switch-sats. Ja, hur såg den ut i JavaScript? Hur såg den ut i C#? Hur såg den ut i Java? Det skiljer sig lite. Ja. Ah, då slår jag faktiskt upp och kollar. Ett exempel. För det är så sällan som jag sa. I alla fall som jag använder det, men jag kanske inte har behovet av den typen av applikationer. Ja, ja, precis. Alltså det är när man skriver konsolapplikationer som kan vara användbar i många olika fall. Men, ja. Den finns i alla fall, man ska känna till den. Var du snabb att hoppa över? Men vadå? Villkorsoperatorn. Mm. Gjorde jag? Ja, jag trodde att det var jag trodde det var meningen. Nej, fasen, det missade jag. jag tänkte, han gör nog det med mening. Ska jag göra det då? Nej, alltså, det här är kanske inte någonting som man använder sig av som grön programmerare direkt. Men det är inte därför som jag har den med här, bara för liksom att förvirra hjärnan egentligen på. Utan det som jag vill egentligen med det här, även om ni kanske inte väljer att inte använda, så ska ni inte bara bli rädda för kodexempel som innehåller den här. Utan det går faktiskt att läsa och förstå de här kodexemplen också. För det är allting det här handlar om, det är helt enkelt en selektion det också. Så vi tittar på det översta exemplet här nu då som finns här. Så det är en vanlig if-else-sats. Och den kan vi uttrycka precis som vi tidigare såg här. Nämligen i det här fallet då if number modulus rest 2 är lika med 0 så är det jämnt. Annars så ska det vara udda då. Och ofta när man skriver det här och vi, som i det här fallet, så både om det är sant här så har vi output plus lika med jämnt och else output plus lika med udda. Så det är samma sak som ska hända. Mm. Skillnaden är bara jämnt och udda. Ja. Då kan vi alltså med hjälp av villkorsoperatorn uttrycka det här på ett kortare sätt. Kortare behöver inte nödvändigtvis vara bättre, men som en senior programmerare så tror jag nog att man föredrar det nedersta sättet att skriva det på. Vilket är bäst? Det man förstår. Det man förstår, ja. Och jag menar då, det jag vill komma till återigen, man ska inte vara rädd om man ser ett sånt här uttryck som vi har här med output plus lika med number och så vidare. Utan det där är bara ett annat sätt att uttrycka en if-else-sats. Mm. Så om det här, måste jag aktivera lite saker här. Gäller det att hitta grejerna också. Och det man kan säga också om den där är att man kan nyttja villkorsoperatorn till att soppa till det ordentligt när man börjar lägga villkorsoperatorer. Så att man ska använda det på det här väldigt, viset. Ja, ta det väldigt lugnt med det. För jag menar fortfarande det är som så att vi är ute efter att skriva ett tydlig kod. Mm. Alltså, Det är absolut viktigast och kort som man förstår. Men här har vi det villkorsuttrycket, det som står då inom parenteserna här uppe i if-satsen.
Då har ni exakt samma sak. Och det säljer man då till vänster om? Ja, och jag menar det är villkorsuttrycket och det skriver man till vänster om den här sammansatta operatorn, alltså som består av ett frågetecken och ett kolon. Och det som står mellan frågetecknen och kolonet då, det är det som ska hända då om villkorsuttrycket är sant. Annars ska det då hända det som står efter kolonet. Så i det här fallet, om det här villkorsuttrycket är sant, då ska det här bli jämnt, annars udda. Mm. Och så tar du det här jämnt, eller udda, det som villkorsoperatorn kastar ur sig och adderar in det i output. Japp. Ja, jag tror inte vi behöver säga mer om det. Ni som använder villkorsoperatorn och har gjort det tidigare får gärna fortsätta med det. Ja. Är du helt ny på programmering, bli bekväm med if-else-satsen först. Japp. Sen kan man börja titta på den här som nästa steg. Ja.